Sådär, ska vi fixa Sebbes res. Live, ska vi göra här. Och följande spots köptes. 6 av David, 3 av Kristoffer, 3 av Staffan. Och där har vi, ja, det blir ju den som kommer högst upp på Sibanejad och andra plats för trippelsvenskan. Vet jag inte om det var något bonuskort med. Men den hamnade ju på Sibanejad i så fall. Så. Kör vi 2 gånger först. 1, 2. Och så klistrar vi in timestamp. Och 3. Så blev det. Grattis till vinnarna.